Jag heter Mariana Silva Varela och nu väver jag inför utställning här på Atlant. Jag har undersökt väldigt mycket vad som hände med Selknam-folket i Patagonien som utsattes för ett fruktansvärt folkmord när man koloniserade Patagonien. Och man tog dit stora fårfarmar i liksom tusentals i en fauna där som de inte hör hemma i, som är lamans hemmavist, eller Guanaco. Så upptäckte jag också att det fanns sjöar som hade svenska namn i Magallanes i det här området. Och då började jag att undersöka det och då upptäckte jag att det var ju en hel expedition av svenskar som kom dit på slutet av 1800-talet, bland annat Otto Nordenskjöld och Karl Skottsberg. Alltså de var ganska många. Jag har tagit med mig japanguld, vilket är en guldtråd som är, det är då riktig guld. Och den köper jag från Japan och det är liksom, kärnan är i silke och så nere är bladguldlinnet. Och den är handgjord i Kyoto. Sen är det en intressant metall. Den har en väldigt komplex historia, kolonialt, och den har orsakat mycket, mycket lidande. Och sen så jobbar jag med ull som jag färgar i indigo, krapprot. Jag färgar en egen palett, jag färgar allt själv. Och sen kan jag jobba i silke också, och lin. Jo, men just nu så jobbar jag just med de här guldvävarna. Jag jobbar liksom mycket med skuggor. För att jag tycker att det är väldigt spännande när ljuset faller på det här guldet, då kan de här figurerna försvinna, man kan bara uppleva guldet, men så slår en skugga på väggen. Och allt det där är ju lite sådär, vad är, det är så fantasi och historia fungerar. Och då bygger jag, just nu för den här utställningen, så bygger jag upp, liksom försöker bygga upp det här landskapet som de här Expedition Magallanes liksom kom till. Det är ett fantiserande men också faktiskt ändå bundet till verkliga händelser.